Hallå alla kalenderbitare, Kiss-fans och alla ni andra. Välkomna till Bandjournalen. Där så har vi idag en riktigt maffig och massiv utgåva. Kanske är så mycket så att inte ens allt får plats. Men det får vi se helt enkelt. Vad har vi att bjuda på? Jo, vi har hisnande budgetsiffror ifrån Avatar-showen. Vi har officiella datum för Vegas-eventet. Vi har en rejäl genomgång av de vinylerna som har släppts i Kiss relaterat på Record Store Day. Och vi ska titta på hemliga garantilöner från 1996. Alltså det är så mycket. Så att vi börjar med framtiden. Japp, det gör vi. Pophouse och Kiss hade förra veckan en panel på branschmässan Polestar Live. Är det Paul eller Paul? Detaljerna är i alla fall minst sagt svindlande av vad man berättade. Den här showen, Avatar-showen, har premiär 2028 i Las Vegas. Gene Simmons passade på att droppa att det här Kiss Forever-projektet, för det är så det heter i deras kretsar, har en budget på det ofattbara $200 miljoner, alltså 2 miljarder svenska spänn. Och det här blir inte en vanlig konsert utan Pophouse bygger, och ni kommer känna igen det här, en helt egen skräddarsydd teater för att säkerställa perfekt 4D-teknik. Ni kommer ihåg det vi pratade om förut med drakar som luktar kaffe. Det är kanske med nu. Hur som helst i alla fall, upplevelsen börjar redan i entrén och bandets stenhårda krav för att skriva på det här. Ja, det var odödlighet och fruktansvärt mycket pyro. Det största skopet måste ändå vara att det finns nyskriven musik specifikt för det här. Managern Doc McGee bekräftar också att castingprojektet för Kiss-spelfilmen, eller den här som handlar om hur Kiss blev Kiss, den pågår fortfarande, och det är fortfarande regissören McGee, MC, alltså G. Gene Simmons lugnade dessutom oroliga fans. Citat: "Se detta inte som slutet. En larv dör inte i sin puppa. Den blir en vacker fjäril som kan flyga till platser den aldrig kunnat drömma om." Slutcitat. Och så på tal om Vegas. Ni minns att förra veckan så pratade Paul Stanley om en helt ny kryssning. Och jajamän, nu är det 100% officiellt. En ny hemsida har precis gått live. Och ni kan boka in den 13-15 november i Las Vegas. Det blir på Virgin Hotels som det här äger rum. Och ni som har varit på 2025 års äventyr, ni har fått ett särskilt erbjudande till er. Och sen så går vi till Record Store Day. I lördags var det som bekant Record Store Day inte bara i Sverige utan i USA. För de som besökte välsorterade rockbutiker i Sverige så kunde man lägga vantarna på 2 speciella Kiss-plattor. Det ena var Kiss A Special Tour Album, som är den gamla klassiska promo-epen från Destroyer-turnén 1976. Och den är då pressad på läcker svartvit splatter-vinyl. Priset 369 spänn hos Bengans. Bruce Kulick släppte Transformer på vinyl för 399 spänn. Och där så hittar vi dels John Corabi som gästade på låten It's Just My Life, och bakom trummorna på hela skivan så hittar vi Brent Fitz. Ja, det är ju bara ett måste. Och sen så går vi från nya skivor till gammal Kiss-story. Eric Singer höll också ett intressant Q&A, inte det speciellt välbesökt, konstigt nog. Men han berättade att originaluppsättningen av Kiss, när den återförenades 1996, så var Gene och Paul så osäkra på om Peter och Ace skulle hålla ihop, så att de satte både Eric Singer och Bruce Kulick på en garantilön under det året. En betald hemlig backup-plan. Eric tog också upp sminkdebatten och var stenhård. Han har aldrig blivit tillsagd att spela eller agera som Peter Criss.
Att han däremot spelade mer nedtonat under de sista åren är enbart för att den klassiska katalogen krävde just det svänget. Eric Carrs trumset är med i en bok och Sight & Sonic State berättar om Crash, the world's greatest drum kits. Och där så har Eric Carr en mycket framträdande roll. Vi lyssnar på vad en supertrumfantast säger om Eric Carrs trumset. It's like having 3 drum kits in one. So I'm going to just go around it. Och sen finns det ett underbart litet ögonblick ifrån Indie Kiss Fan Expo från förra veckan. Då en liten pöjk vid namn Cyrus bjöds upp på scenen av Paul Stanley som frågar efter hans favoritlåt. Men grabben ville varken sjunga Rock'n'Roll All Night eller Detroit Rock City. Favoriten var TikTok-hitten Astronaut in the Ocean. Och vad gör då The Star Child? Tja, han ber grabben sjunga den helt enkelt. Så där står Paul stolt och lyssnar på rap karaoke. What you know about rolling down in the deep when your brain goes numb and you caught up in the sea when punches in slow motion, yeah, I feel like an astronaut in the ocean, yeah. What you know about rolling down in the deep when your brain goes numb, caught up in the slow motion, yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Och sen så går vi till Berns Heta Vax, för där har det varit mycket att lyssna på sista tiden, vilket jag förvarnade om redan förra veckan. Dels så har vi lyssnat på Fighter V och deras nya platta Déjà Vu. Härlig, klassisk 80-talsrock. Snygg symfonikänsla i botten. Ora, den kan man lyssna på många gånger. Sen så pratar vi om Metal Church och deras platta Dead to Rights. Musiken har bra och härlig hårdrock-sväng. Men jag måste vara ärlig. Sursång, det är inte för mig. För det hittar vi här. Kanske ni kan spela in den med en annan sångare. Eller jag är bara dum, jag vet inte. Och som sista platta är tungviktsplattan Inferno med Alliance Share. Många ute på det internationella nätet internet tror att det här är någon obskyr amerikansk eller ungersk band. Få vet om deras hemlighet. Det här är en platta som har varit 6 years in the making, som det står i pressreleasen, och det är bandets första studioplatta på 17 år. Gitarristen och grundaren Lars Chris är ju dessutom en gigantisk Kiss-nörd och har varit samlare och fan ända sedan liten pöjk i Sundsvall. Och han lirar ju också i Johan Kihlbergs band Impera. Och det här är ju inga duvungar som vi snackar om, utan de har delat scen med Dio, Motorhead och självaste Kiss. Med Nils Patrik Johansson på sång. Det här är en riktig jävla käftsmäll. Och sen så har vi bandjournalen som är det som ni tittar på nu, som är vår Telegram-nyhetsjournal. Men ibland så kräver nyheterna lite djupare gräv. Och därför hade vi fredagspremiär på vår nya poddserie Bakom masken med Bert Månsson. I premiäravsnittet så tar sig en namnkunnig panel på de riktigt tunga frågorna. Som kan en avatar ersätta svetten från en levande artist? Vi diskuterar också blodets band och rockarv. Och vem har rätten till ett namn? Och vi dissekerar Vinnie Vincent-effekten där juridik och kontroverser påverkar en artists eftermäle. Ett samtal i gränslandet mellan nostalgi och science fiction. Och så hade han ju någon annan kille som sjöng också om. Så jag tror att det där är gammal skåpmat alltså. Ja, det tror jag med. Alltså om man tittar på den här låtlistan som man har
sagt ska vara med på det här nya släppet så känner jag igen flera av låtarna och har hört flera av låtarna. Den enda jag inte känner igen, men den kanske man inte har något behov av att höra, det är en låt som heter Cock Teaser. Och jag vet inte, den kanske jag betala så mycket för att höra den. Men glöm inte heller vår livestream som är den 29 maj klockan 20. Och då är det exakt 50 år sedan Kiss landade på Gröna Lund. Vi ska dissekera magin och chocken som skakade landet. Och sen har vi det här med Kiss-nyheter. Ni har varit väldigt, väldigt flitiga sista tiden och skickat in Kiss-nyheter till bernie@manson.pp.se och en del har även hört av sig via Messenger till mig. Fortsätt gärna med det. Det gör att alla blir glada över de mest obskyra och nördiga Kiss-nyheterna. Och är det som så att du vill göra ett alldeles eget poddavsnitt? Japp, för det är möjligt. För 1 månad varje år så tar vi semester och lämnar över podden till er, våra tittare och lyssnare. Så har du bara en idé så har vi tekniken och podden där du kan nå ut till. Så hör av dig till oss och vi syns snart igen. Ha det så gött.